Three down. One more over there in the building. Oh. Someone wanted my smoke. Three kills. Two down. Erwarte Befehle, Feldwebel. I'm gonna show you a neat trick. Go on. Hey, you're gonna cheat and get up that fucking mountain like an asshole. Something in that light, yeah. Of course. You! Ow! Ow! Fuck you! Fan hur glad jag blev idag. Jag fick ju köpa här ett Oslo, vet du. Så Slayer av sin avslutningskonsert blir på Tons of Rock till sommaren i december. Det är inte istället för det, det är bara att de kör av någon världensturné. Ja, det skulle ju vara The Last World Tour eller sånt. Ja, det är ju fortsatt Last World Tour. Ja, men de hade ju annonserat det som avslutningskonsert för Norge också. Till. Kom från under sig. Åh fan. Är du där? Ja. Åh fan, du är där redan. Full rusha ner det. Vad har jag kvar på med? Tre folk där uppe.